Tja, välkomna tillbaka till kanalen. Det har varit dåligt med uppladdningar på sista tiden. Jag har haft fullt upp med jobb, plugg och massa dramatik. Det har gått 4 månader sedan min operation av hälsenan. Jag tänkte visa hur långt jag har kommit. Och idag ska jag köra knäböj. Och precis innan jag kom hit så fick jag ett samtal från min ortoped. För jag hade missat att åka dit. Och av det jag beskrev, att jag inte har någon smärta längre, så sa han att det är sjukt snabb läkning och att det är imponerande att jag har kommit så långt som jag har gjort. Det enda som fattas är styrka i vaden. Men sjukgymnasterna går ju efter folk som väger 70-80 kilo. Så att förvänta att jag kan göra 20-30 tåhävningar på den skadade foten är lite för mycket, för jag väger 160 typ. Så vi kör på lite knäböj så får vi se vilken vikt vi slutar på. Tack för att ni tittar in, och ni som inte prenumererar, gör det. Om ni vill. Se till när du filmar. Sorry. Tänker du med? Vissa knäller på att mina videos har dåligt ljud. Hoppas det hörs. Nej, det är så här att vissa riktmikrofoner funkar olika. Men för det bästa resultatet ska man egentligen ha såna här mickar. Och, eller flugor heter det. Men jag är inte professionell. Så ha snälla visa hänsyn att ljudet inte alltid är så bra. Eller hur, Jakob? Ja. 70 kilo uppvärmning då. När de går fram så är det så här liksom. Har du tänkt på det? Det är så här. Jakob. Sura uppstötningar eller? Jag var så fet just idag. Just idag? Just idag! Alltså. Men det är alltid 3 eller 4 hål in. Jag har inte 4 hål in? Ja, 4:e hålet då. Alltså, jag glömde nämna en grej med min rehab. Om jag ser tunnare ut så beror det på att eftersom styrkan inte har kommit tillbaka som önskat enligt deras papper, ska jag försöka gå ner i vikt så att det blir lättare att arbeta med vaden. Jag kan göra tåhävningar, men det där sista kan jag inte låsa ut, och det beror på att det inte har bildats nya nervbanor och sånt där. Med att den aktiveras, så att alltså, fy fan vilka äckliga fisar han har. Ja. Säger så. Med nu! Hur känns det, Jakob? Sura uppstötningar. Böjer alltid med klackskor. Om du själv har dratt av dig här senare, böj med klackskor för det blir mindre påfrestning på den. Ja, vet jag.
Jakob som har valt spellistan, inte jag. Det är inte skymmer ljuset, bror. Flytta på dig, bror. Är djupet bra? Ja, det tycker jag. Bra skinke. Bra skinke. När man går gipsad i 8 veckor så har man bara skinn och ben i röven, alltså. Man inte kunnat träna någonting. Men i alla fall, mitt tips till er som har en sån skada: gör så mycket ni kan. Jag liksom haltade runt med den där stöveln utan kryckor. Fick ryggproblem, ja, men det är pest eller kolera, du måste liksom, något får du offra för att få det andra att läka liksom. Det är mitt tips. Och börja röra er så fort det går. Och utmaningar i övningar som inte gör ont i skadan som ni tränar runt den liksom. Nog med det. Bort mitt bälte. Jaså! Nej! Jag tror det är väldigt snabbt. Mitt gym. Mina regler. Förlåt Jakob. Jag har inte mått bra på senaste. Jag är stressad. Hur känns det Jakob? Aj. Fy fan. Aj. Nu fick jag positiv energi faktiskt. Ja, oh. Oh, riktigt såna jävla stortån eller? Nej, de andra två. De andra två. De fick inte det då. De andra två. Ja, vet du vad det där kallas? Det kallas karma. 160 kilo på. Jag tar på bälte inte för att jag har behov av det. Men jag är trött i ryggen från marklyft och jag jobbar med lite annorlunda saker nu. Vad har du provat? Ursäkta? Vad har du provat? Okej, jag omformulerar mig. Jag vill ha på mig bälte, men jag behöver inte. Jag kan sluta om jag vill. Men jag vill inte. Alltså jag snusar bara ibland, men jag är inte beroende. Det var inte någon sån grej. Se till om det börjar synas rödsvett, för då vill jag byta om. Folk lägger sig överallt i hörn och det är fågelperspektiv. Speciellt han som filmar på 10. Vad blir det? Ja, det är min. Kom igen. Vikt. Ja! Kom igen! Det går ju inte att koncentrera sig. Har du
så ser det ut att göra. Ja, det är riktigt. Sura uppstötningar, vad kan det bero på? Jag är ingen läkare så jag kan inte svara på det. För fet kost, gissar jag på. Mycket fett. Vad består din kost av? Jag ser att du har en banan där. Vill du visa mig något party trick? Ja, jag lät ut lite. Får se då. Ja. Det är ett barn då. Jag önskar att det var tjej, Jakob. Jag med. Det räcker då. Du, André. Ja, droppa i kommentarerna vem ni tror är Sveriges starkaste knäböjare just nu. Och ni får inte räkna Netsmin, för han bor inte i Sverige mer. Det är något jag går och tänker på. Så kommentera gärna, det kan bli intressant. Stabilt ut. Ja. Det där är så intressant. Vad man upplever eller vad man ser. Och därför är det ett tips, jätteviktigt att filma sina lyft. Jag går ofta utifrån det. Ska jag gå på PB till exempel, då vill jag se hur såg lyftet ut. Ja, det såg lätt ut. Men hade inte jag sett det hade jag nog kanske inte vågat. Så det är mycket här uppe. Här är det. Har du något att tillägga? Ja, det blir en sån här. Oj! Shit! Sluta filma! Värmer upp höften. Det liksom finns olika... Det finns olika övningar för det. Nej, men skämt åsido, uppvärmning är bra. Vad fan är handen då? Jag tappat bort sin hamburgarhatt. Hej! Jag vet inte ens om jag har vatten. Vem? Kevin. Vad ska han berätta till? Han har avundsjuk på dig. Jakob, kan du beskriva lite vad du tycker om Kevin just nu? Han är en jävla Censur! Han inte... Nej, usch. Vad hände här? Nej, det är klister. Jag tänkte först säga det svenska, men det är klister. Det kan ju vara spermier också. Det betyder sädesvätska. Hon är väldigt sjuk man. Ja, stenklister. Men då åker den inte av i alla fall. Inte på den där biten. Kan vi få se en close-up? På? Ja, när du har mössan på dig. Det är PB-hatten. Århundradets mest oattraktiva dans, alltså. Ni har inte sett mig bänka på ett tag, kanske ni också märker. Och det, jag fick ju en liten
muskelbristning. Nästan helt bra nu, så det kommer. Men min strong karriär, den börjar ju snart och då blir det inte mycket fokus på bänkpress. Jag bara kört det för att det är kul, det är det enda jag kunnat göra under min rehab. Ser bra ut, Jakob. Vi hade två terapeuter från anstalten som tränar här, som skulle vara med idag och bjuda på de sjuka sidorna, den riktigt låga nivån som kan vara här. Men de bangade och det säger ju en hel del om terapeuter, att de inte har lita på Ronny och Börje. Ingen annan nämnda. Det där var ju faktiskt Ronnys mamma, Andy. För fel på mig! Jävla skitgås! Bara gick och dra ut som smör. Vad fan är det för kvalitet? Sliten och sover dåligt och har massa dramatik runt omkring sig. Ja. Nog om det. Vi höjer lite ändå. Det låter bra. Såg det bra ut? Det såg jättebra ut. Såg det jättebra ut? Det såg skitbra ut. Ja, vad bra. Yes! Nice! Ja, det gjorde det eller? Ja, det såg jättebra ut. Ja, du tyckte det eller? Ja. Ja, det blir det eller? Yes! Nice! Askan. Lupsamt, så heter det. Han glömde den här, han här gjorde YouTube-video med mig. Och nu älskar vi den allihopa. Jag vet inte vad det är i, men det är grymt. Ja.
Såg riktigt lätt ut. Det var inte. Det kändes tungt. Jag är helt slut idag. Kan bli mitt sista set faktiskt. Men... Game! Men kvällen är ung ändå, eller hur? Jag bestämmer mig för eran skulle gå en sista höjning, 270. Så... Vi räknar rätt här också, ta med oss viktbyggare. Har du snott alla? Jag är klar. Och fan, alla tider nu. Asså! Enligt mina beräkningar blir det här 270. Viktigt att stången är i mitten. Ah, men vad fan! Ja, ungefär. Jävla lätt! Ja. Alltså, det där slog i mitt hjärna, alltså jag höll på att svimma där, det där slog bra. Bra Arskan, bra att du lämnar kvar luftsaltet, jag bröt en nagel. Hatar man redan det. Jag bröt en nagel faktiskt. Jaja. Brukar inte alltid vara så här oseriös, så hoppas ingen har blivit kränkt. Det var det... Passet och så långt har jag kommit. Ja, nästan. Men på högra så är skillnaden, ja, liksom, jag kan studsa på den. Så jag har en bit kvar. Styrkan alltså. Men faran över, senan är läkt. Så nu bara bygga upp styrkan. Sen är jag tillbaka till strongman. Och ni kommer hitta mig på Arnold Classic i Brasilien i april. Det är bokat och klart. Och ha en jättebra dag, vecka och helg. Vi ses!